Typen som aldrig blir brun och som aldrig heller prövar något särskilt på att bli det. Blir ansett som en kedlig kujon för det du stort sett icke gidder och bade. Har du problem? Jag har lagt en glödbädd här. Så täcker vi den med plåt så kommer den ligga här och gött sig i 3-4 timmar. Så funkar det att gräva sen. Då har backen tins så pass. Eftersom vi är lite senare här bygget här så får vi göra på det här viset. Som en mila liksom. Man lägger plåt på grund av att inte värmen bara ska stiga. Mm. Rätt upp och så att det går ner i backen istället. Då lägger vi på en plåt. Men det måste ju få komma ut luft. Vi är många som har det sånt. Vi gjorde ett par hål igår så borde gå idag med. Jag må få be om absolut stillhet. Väntetiden är över det. Kommer till att få snö i natt. Här kommer vintern. Här kommer den kalla fintia. Här kommer vintern. Nej, och det är inte så lätt att arbeta med stora varma vanter heller förstås. Vad har vi gjort? Vi har varit på Karlstad här på CCC. Och vi satt hela dagen bredvid Ida Kraft. Mm. Och hon hälsade också till dig. Ja, glömde att nämna det också. Ja. Mm, och sen ska vi säga, det är så spännande. Först och främst är det ju fantastiskt att få träffa Camping Värmlands medlemmar. Mm. Det är ju våra liksom buddies-gäng. Vi har hängt så många år. Himla härliga campingplatser och karaktärer, verkligen. Mm. Och sen var det massa föreläsare. Lotte Knutsson. Mm. Moa, vad heter hon? Björnsson var det. Och hon verkade i Nordnorge. Jag frågade om hon kunde bli min mentor. Det tyckte hon var så fin. Mm. Och det kunde hon, sa hon. Fast det var ingen tjänst hon normalt har. Hon är från Dalsland från början, hon är från Åmål. Åmål, precis. Fucking Åmål, det var det hon uppställde med. Väldigt inspirerande person. Mm. Och så var det middag igår och vi var sist på dansgolvet. Mm. De fick slänga ut oss. Och det har ju inte hänt på många år. Nej. Och då fick jag så trevliga människor. Jag satt mitt emot Frida, kommunalråd, Karlstad. Och Jullens Backyard Texas Barbecue. Kökschefen där. Väldigt trevlig tatuerad man. Och du fick också en ny kompis. Mm, Josefin heter hon. Ja. Dotter till Danielssons aktioner. Ja, alltså vi har ju, gud vad vi har minglat och fått kompisar. Mm. Och idag var det trevligt på lunchen bredvid Mårbackas intendent. Mm. Ja, just hon det. Var härlig. Mm. Så nu ska vi samarbeta också med lite. Mm. Hej, hallå! Jag ville bara säga, du är inte ensam om att bära denna längtan. Mitt i Moskva bor världens historia. Överlämmen slänger mikrofonen och han tror och ber att rubel snart blir dollar för gränserna ska öppnas har de sagt på radion och över sängen tittar lite Richard ner ifrån planschurvärda en förmögenhet. Men när längtan blir till grås ber han klockan skynda på. Snälla, ta mig 1000 dagar härifrån. Snälla, ta mig 1000 dagar härifrån. Snowboard? Nej, skidor? Nej. Cykel? Nej. Nej, inte det heller. Dragspel? Nej. Ukulele? Alltså, ukulele? Nej. Vet du vad det är? Ja. Ja, det vet jag. Ja, det är bra. Gitarr. Spelar du gitarr?
Nej. Blockflöjt? Nej. Nej. Några böcker? Nej. Nej, nu kör jag. Men detta blir väl lätt för tomterna? Ja. Katrin. Katrin, 40 år. Jag är 46. Vad ska Katrin ju prata om? Jag önskar mig snälla mycket snö. Mycket snö. För den här. Är du nöjd med din julklapp? Ja, jättenöjd. Det är till Lina Borg. Det är som stöpplan av dig. Det tog gammel far till ordet. Önskade vårt fröjd och frid. Och så han lät en. Och det här var en finsk röksuga ifrån Sätebrotten. Kom och ta er en swing. Och gammel far swingade, han gammel mor tvingade att swinga med. Very nice. Klapprade du som träskor. Du gör det! Men jag har bra tenande mål på din också där. Kom till far då. Ni får inte dåna så, nej, dansa på tårna små och swinga med. Och tomte glina flina och sjöng hon med den dunda dig. Och gammel far ropade snart, ingen bråska för swingen ska vara till påska. Hej tom, tomte gubbar i glasen sin ring. Kom och ta er en swing. Och ingen blev sittande för dansen var sprittande. Och har de slutat så dansar de ännu du. Idag är det den 20. Hej man. Ja, och möss på. Ja, det är kallt. Ja. Och strömmen är dyr. Hur ska det gå med våra räkning? Jag tror att ditt jobb betalar den. Nej, vem betalar den då? Ja, du gör det. Down a 10-year long trail suddenly. Jag hoppade in lite när jag blev på Hammarö konstverk. Bland annat de här stolarna, skinnfåtöljerna. Ifrån, kanske 1910, 1920. Tycker de är så sjukt snygga. Så tänkte jag ta faktiskt årets julbild det här. Lite cowboysar-style. Det blir väl bra. Med blixt. Jag får se om jag får med mig Hugo. That day I seem to drive you away, but when the shadows fall I'm listening out for your call. I hear hey, so I say, if you want me now, why did you drive me away? But that's all right, fine by me. Oh, that is fine, you see. Yeah, that is fine, fine by me. Fine by me. Time can mend a heart, time can tear you apart. Will it be too late when you're facing your fate? I don't know. But I får jag äntligen takboxen på. Tror att jag ska sätta en liten ekörlocka där. En stor anledning till att driva campingen som martyr, det är ju att man kan åka en massa skidor. Oh, that is fine, you see. Så roligt att få plocka fram skidor. Väldigt fina tycker jag dina Freeride Patrol. Yeah. Yeah. Fun by me. Hallå?
Hallå? Hallå? Hallå? Idag är det annandag jul. Jag förbereder i några stugor här. Det här är en hundstuga. Och plötsligt, efter pandemin, har alla hund. Vad gör man? Det är jättesvårt, för vi är väldigt strikta på att det är allergistugor och hundstugor. Och vi har bara 4 hundstugor. Och alla vill ju förstås bo så här vid vattnet, så vad gör man? Inte helt enkelt, men vi får väl fixa detta på något sätt. Gott nytt år på er, brudar. Gott nytt år. Gott nytt år. Jag är så tacksam över att vi firar nyår på det här sättet. Mm. Lugnt och skönt. Ja, jättegött. Mm. Verkligen. Vi har ju precis bevittnat det här fina lilla talet. För idag, för exakt 50 år sedan, så träffade Gullbritt och Bengt varandra på fest. Mm. Alltså 50 år ikväll. Mm. Alltså det är så fint. Ja, och då såg jag under tiden som ni hade det här samtalet, så såg jag hur Bengt trasslade in sina fötter i Gullbritts fötter. Mm. Så blev det ett litet trassel. Ja, det är kärlek. Det är kärlek. Det är kärlek. Mm. Jättefint. Mm. Vilken role model de är. Idag har vi en väldigt fin stor dag, Bengt och jag. För 50 år sedan åkte vi till Ambjörby Folkets hus, min syster, lilla syster och jag. Vår mamma körde oss. Och vem fanns där? Bengt. Och då säger han så här: hej Toril! Jag säger med dig då. Ja, men jag är inte Toril, jag är syster. Jag är Gullbritt. Lite besviken vart jag. Och i alla fall så, nu har det gått 50 år sedan den dagen. Och här sitter vi nu. Och har kämpat oss igenom många år, och positivt och negativt, men framförallt mycket kärlek. Men inte besviken, det är inte besviken, nej. Inte besviken. Nej. Eller 50 år sedan idag som ni träffar henne. Ja. Wow. Mm. Och du kommer blommor idag till Gullbritt. Ja, 3 vita och 2 röda rosor. Hur tänkte och du det där, Bengt? Livet som det är. Det är inte bara det ena, utan det är fler saker. Ja. Mm. Ja, men gud vad spännande. Och sen var det ni i ett team sen dess. På det här att driva företag i 30 år på samma plats. Och ändå fortfarande finner glädje var eviga dag. Ja, naturligtvis. Hur lyckas man med det? Svårt att förklara. Jo, det är väl så, vet du. Jag tror att det är en viss del att vi har faktiskt tjänat lite pengar också.
Ja, det har vi faktiskt gjort. Vi är ärligt så har vi gjort det. Och vi har kunnat resa på semester, Bengt, tack vare campingen. Ja, har vi inte hade vi haft vanliga löner, har vi inte kunnat det. Vi har liksom njutit lite av tiden också där. Då har vi gjort längtat till hösten till vi kan åka iväg. Snart 17 september. Jompa på! Snart är vi där. Kom upp igen. Varje dag ska man komma upp i en viss budget. Så här och så här mycket ska vi ha för att kunna komma upp. Och det har ju gått jättebra. Och sen har vi fått vår fresk och pigg. Frånsett hennes höfta, vet du. Men så för min del att nästa år är 80 och inte jävla krämp. Jag förstår inte varför att jag ska ha sån lycka i livet. Men det är väl viktigt att vara positiv. Så kan man välja sina föräldrar också. Ja. Kan man göra det? Kan man välja sina föräldrar? Gör man det? Ja. Faktiskt det är. Men jag tänker... Menar man väljer genetiken? Hart man kommer ifrån? Ja, det är jag väl också. Men jag tror också... Jag tror också att det här med att vi kämpar så, vi fick komma hit och slappna av här på, det här, på skogen på torpet där. Oh. Att vi fick komma hit och vila upp oss och sen nu kom hon. Och så fort liksom, nej nu måste vi att ner för nu är nog mycket att göra. Så att det, jag tror att det här huset här gör att vi har fått vilat oss. Oh. Kanske emellan, ja. Kämpat. Ja. Och så att det inte den här stressen vintertid. Nej, det vet du väl. Ja. Fantastiskt liv har vi haft, vet du. Och vi vill leva några år till och det blir säkert bra. Jag tänker 25 år till. Nej, men jag kan väl kanske på några år till. Jag vet. Puss lilla gumma, får du ha stått ut med mig. Ja, gott nytt år. Gott nytt år. Gott nytt år. Vad har varit det nu för den här? Blöterätta ute. Så här, en lyxig fruktsallad. Med löksås. Och sen mango sorbet och hallonsorbet. Med bruna bönor.